Tack ordförande, ledamöter, åhörare och Carl Johan Sonesson. Du gjorde en väldigt fin redogörelse här för hur det såg ut tidigare i Sverige och hur det ser ut idag. Men du talade väldigt lite om hur situationen ser ut i Region Skåne som en ren jämförelse. För faktum är ju att Region Skåne är det region och landsting av samtliga i Sverige som satsar minst skattekrona per invånare vad gäller hälso- och sjukvården. Ett annat faktum är att Lex Maria-anmälningarna är dubbelt så stora sedan 2007 i Region Skåne jämfört med övriga Sverige. Och du kan ju inte vara omedveten om alla de problem som hälso- och sjukvården brottas med här i regionen. Alla de förekommande dagliga problem som finns. Men det jag verkligen saknar från dig, Carl-Johan Sonesson, det är alltså konkreta åtgärder för att komma till rätta med den här situationen. Helst inte några utsvävningar eller någonting liknande, utan rent konkreta åtgärder. För att, som jag sa innan, det finns problem och du är inte omedveten om dem. Tack.